Som turistinspiratör hos oss på Destination Jönköping så blir du vår ambassadör och vårt ansikte utåt. Du kommer också att få vara med om en mängd olika spännande möten med människor från hela världen. Vi tror att du som söker är en socialt kompetent person. Du gillar service, är väldigt säljande som personlighet. Vi tror att du är en proaktiv person som tar egna initiativ och ser behovet hos personerna du möter. Välkommen in med din ansökan.